Hej alla lyssnare. Det händer så mycket galna saker nu som man hinner inte med. Ja, och det är lätt att speciellt när det är 1 april att råka ut för saker har jag märkt. Fria Tider publicerade en artikel om att manskatt införs till sommaren. Och jag liksom högg direkt på detta och skickade ut i vår chattgrupp att kan inte någon ringa och fråga om det räcker med att man identifierar sig som kvinna för att slippa den här skatten då. Och Jenny då från Feministinspektionen svarar ju mycket fyndigt att nej men Erik, kan inte du ringa det samtalet själv? Det skulle vara så gulligt att höra dig göra det samtalet. Men tänk på att det är 1 april så du inte går allt för hårt åt dem. Och jag liksom, jag gick på det skämtet. Och nu idag så får jag en artikel från Nina där Eva Burman från Eskilstuna-Kuriren skriver en krönika om hur ryssen kommer att ta oss och granskning i Sverige, ryssen, granskning i Sverige, ryssen, granskning i Sverige genom hela krönikan. Och jag direkt tweetar ut att det är ju himla roligt, men det är ju 2 dagar för sent och det är ju ett för sent aprilskämt och sådär. Och sen så tittar jag på artikeln lite noggrannare och så säger att men den är ju publicerad den 1 april. Men samtidigt så är det liksom så, vad ska man säga, inom citationstecken normalt för svensk media den krönikan, fast den har tagit ett par växlar till så att säga. Jag är tvungen att ringa redaktionen för att konfirmera om det är ett aprilskämt eller inte. För vid första påseendet så tänker jag att ja, men de är ju helt galna. Sen tänker jag att okej, har de lyckats lura mig? Det är ett aprilskämt. Så ja, vi får se vad de säger när jag ringer redaktionen som sagt. Eskilstuna-Kuriren, Jens Werner. Ja, hej. Jag ringer för jag undrar. Jag skulle vilja fråga den här krönikan som Eva Burman har publicerat. Jag blev osäker. Är det ett aprilskämt eller inte det? Den här, är vi nyttiga idioter i Ryssland? Ja, nej. Det är inga aprilskämt. Vi har inte det längre i tidningen. Men om du har liksom frågor om själva innehållet där så får du nog försöka ställa det till Eva direkt eftersom det är just en krönika. Okej, så ni sysslar inte med aprilskämt? Ni gör inte det alltså? Nej, det stämmer. Mm. Okej, okay. Ja, men då vet jag. Mm. Tackar jag. Okej, okay. Hej. Ja, där ser man. Det var alltså inte ett skämt. Det hade varit viss hade man fått ge dem viss beröm för om det hade varit ett skämt. Då hade jag kunnat säga att initialt gick jag faktiskt på det. Men så bra var det tyvärr inte. Det säger en del om Eskilstuna-Kuriren. Och egentligen hela svenska medialandskapet. Hitta på vilka galenskaper som helst och så skyll på Putin så är det, det kan vara så. Det kan vara så att Putin är under sängen. Det kan vara så att Putin sitter i garderoben och hoppar på den när du har somnat. Bäst akta oss för Putin. Vår egen röra som politikerna har skapat, den behöver vi däremot inte prata om. Men ja, så är det i galna Sverige.